Och ekipagen bakom startbilens vingar har nu 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet, galopp 1 Västerbo Onyx. Snabbast från början 5 Bradu Villeve. Galopperar gör även 6 Bulldozer, där som andra 11 Candor Hall, som tredje 3 Super Photogenic. Men det är 5 Bradu Villeve som leder som andra 11 Candor Hall, där som tredje 3 Super Photogenic. Det är som fjärde 9 Global Newsletter, en bit ner som första ST andra. Diskvalificerad nummer 1 Västerbo Onyx, Ulf Eriksson. Ledande 5 Brad De Villeve har travat 500 meter på en 11,8. På gång då från kön nummer 12 Orione Spin, som återigen backas ner i fältet som första ST andra spår. Alltjämt 2 Ghetto Blaster har sin rygg, 4 Obama Gale. Tredje ytter 7 Charlie Sisu har i sin rygg 12 Orione Spin. Bit ner i fältet 15 10 Melby Vagabond. Avslutar hela gör 8 Bodo Di Quattro. Samtidigt som ledande 5 Brad De Villeve har travat 1000 meter på en 14,7. Leder med 2 Ghetto Blaster på utsidan. Galopp invändigt för 3 Super Photogenic. Galopp även för 8 Bodo Di Quattro. 5 Brad De Villeve har 2 Ghetto Blaster på utsidan. 11 Candor Hall i rygg på ledaren. Några längder ner till fjärdesten 4 Obama Gale. Ytterligare lucka ner till 9 Global Newsletter. Diskvalificerad nummer 3 Photogenic Torbjörn Jansson. Vi har dem här med 600 meter till mål. 5 Brad De Villeve drar undan i täten. Där utvändigt 2 Ghetto Blaster. Vi har 11 Candor Hall i rygg på ledaren. Dessa tre är en bra bit före de övriga. Det är parlängdersledning fortsatt för 5 Brad De Villeve. Har öppnat upp en liten lucka till 11 Candor Hall. 2 Ghetto Blaster här med 300 meter till mål. Parlängdersledning här i utgången av slutsvängen för 5 Brad De Villeve. Det är som andra 11 Candor Hall. 5 Brad De Villeve. Fortsatt några längder till 11 Candor Hall. Lite lucka till de 2 Ghetto Blaster. Fullständig kontroll på det hela. Har han Thomas Korvenoja. 5 Brad De Villeve.